Man ser inte dig, Björn. Här står vi i Östra Ljungby. Luftabussen har stannat och vill inte starta. Så nu har vi puttat den från pizzerian och hit till Magnus. Jag vill tillbaka till pizzerian för det var god där. Extreme survival. Nu vet vi inte vad vi ska göra, men i värsta fall så får vi putta den till Lund. Det är väl inte så farligt. Ta motorvägen. Yes. Ta luftavägen.